1 februari och det är vegodagen som vi firar idag. Och jag tänkte bjuda på Bounty Bliss Balls med Bite. Det här är en riktig kokosfavorit. Den är jätteenkel att göra så vi bara rullar ihop den. Mjölkfri, raw, vegan och helt utan vitt socker. Vi börjar med fyllningen. Du behöver 2 deciliter kokosflingor, 1 deciliter solrosfrön, 3-4 matskedar kokosolja du värmt över vattenbad. Och så smaka av med någon naturlig sötning, cirka 2-3 teskedar. Valfritt men kanongott är någon tesked vanilj och knivsudd Himalayasalt. Sen är det bara att sätta igång och mixa allting. Eventuellt så kan du behöva lite vatten. Ta då lite vatten i taget. Du märker ju när det blir en deg du kan forma med händerna till en boll. Forma sedan med händerna till bollar. Jag brukar krama ut dem ordentligt så att de inte ska trilla isär. Sen tjoffar du in allting i frysen ett tag så att det hinner stelna. Under tiden gör du chokladöverdraget. Du behöver 1/2 deciliter kokosolja du värmt över vattenbad. Och sen så har du i 1/2 deciliter kakao lite i taget när du rör om. Sen så smakar du av med valfri naturlig sötning. Idag hade jag också i 2 teskedar cayenne så att det blir lite bite i det hela. Du kan välja att droppa chokladöverdraget eller doppa ner bollarna i chokladen. Det är vilket som. Och ja, det går jättebra att smaska lite under tiden om man känner för det. Och de här fantastiska bollarna är klara när de har fått gotta till sig i frysen ungefär 5-10 minuter. Och sen är det bara att njuta av denna välgörande kokosboll. Mm. Och de är mjölkfria, de är fria från vitt socker och gluten förstås. Så jag hoppas att du har blivit inspirerad utav mer vegan och vegetariskt gotta i ditt liv. Och vi syns här snart igen och tills dess så säger vi...